Ylva Johansson, du har studerat Storbritanniens och Australiens sätt att förmedla arbeten. Vad hämtar du för inspiration därifrån? Det är två länder som har lång erfarenhet att arbeta med privata aktörer och gör det på ett professionellt sätt. Och där har vi en hel del att lära. I Storbritannien till exempel har man 40 privata aktörer, vilket betyder att varje statlig arbetsförmedling har kanske två aktörer som man samarbetar med. Och då kan man bygga ett nära samarbete och nå bra resultat. Du har ju varit inne på att det kommer en utredning om arbetsförmedlingen. När kommer den? Den kommer i vår. Det blir inte en utredning om Arbetsförmedlingens inre liv, utan den kommer istället att titta på vad ska vara statens roll på arbetsmarknaden. Hur långt ska det statliga ansvaret sträcka sig, både i förhållande till individen, i förhållande till omställningsorganisationerna och i förhållande till arbetsgivarna.